En AI-utbildning för chefer och ledare i offentlig sektor behövs för att vi ska tillsammans leda omställningen i en digital tid. Det ställs en stor krav på välfärden att också leverera digital välfärd. Och för att klara det så behöver vi förstå vad den här tekniken är, men också vilka utmaningar och möjligheter som finns med den. Vi ser också att det finns en demografisk utmaning i Sverige. Och det betyder att färre kommer att behöva försörja fler, men också att det behövs fler händer i välfärden. Och en annan utmaning det är att ekonomin hos kommuner och regioner är ganska ansträngd. Och där kommer digitalisering och AI och användande av ny teknologi in som en möjlighet. Och då tror vi att vi behöver ha chefer och ledare som förstår vad det innebär, men också kan leda den omställningen. Vi ser behov kring någonting som jag vill kalla beställarkompetens. Att liksom kunna förstå vad kan det här bli, kommer det kunna bli bra och hur ska vi kunna utvärdera det i efterhand. Det är en typ av kunskap som behövs. En annan kunskap som behövs är att kunna känna igen vad är bra data. För att AI bygger på data väldigt mycket. Men det är inte liksom vilken data som helst utan det måste hålla en hög kvalitet beroende på användningsområde. Och det behöver man lite kunskap för att kunna känna igen kan man säga. Det vi har kunnat konstatera är att det finns en kompetensbrist kring AI generellt i Sverige och inte minst i offentlig sektor. Det handlar om att vi ska få till en positiv AI-utveckling i både stat, kommun och region. Och för att kunna göra det och kunna fatta beslut men även jobba med de här frågorna så behövs det en liksom basnivå av kompetens både hos chefer och beslutsfattare inom området. Så det behövs ett kompetenslyft för att kunna komma igång, fatta beslut, börja jobba med frågorna. Vi är Sveriges nationella center för artificiell intelligens och det är vår uppgift att accelerera tillämpningen eller öka användningen av AI i Sverige för att stärka välfärden och för att stärka Sveriges konkurrenskraft. Så därför ser vi ett enormt behov av kunskap och det här är ett av sätten som vi vill bygga den kunskapen i Sverige. GoVerno har en historik och jobbat väldigt mycket med digitalisering i offentlig sektor och de sista 3 åren har vi också fokuserat på olika former av AI-projekt. Och det vi ser i de här projekten är väl att kompetensen är inte vad den borde vara. Tanken är att AI-utbildning ska ge den här pusselbiten, den första liksom byggsten i att börja ta sig an sin AI-utveckling. Och det känner vi på GoVerno att det är jätteviktigt att vi kan vara med och lite göra ett slag för Sverige i de här frågorna. Sveriges kommuner och regioner är ju en arbetsgivarorganisation så vårt ansvar är att stötta regioner och kommuner i deras arbete. Och att ge just chefer och beslutsfattare rätt verktyg och rätt förutsättningar för att kunna leda omställningen, det är ju A och O. Så tänker vi. Så därför så är Sveriges kommuner och regioner en självklar part i ett sånt här samarbete.